Hallå där alla storfiskare! Idag ska vi köra ett abborrepass, lite på eftermiddagen mot kvällen. Det är lite kallare vattnet, lite mot hösten, men det ska bli riktigt spännande att testa och se om abborren är på hugget. Jag tycker vi kör igång. Jag tycker också det. Det är en sjö vi aldrig fiskat abborre i förut. Ja, vi får se. Ja. Vi hittar massa betesfisk i alla fall. Så nu kör vi va? Let's fish! Sådär då. När vi är ute och fiskar abborre så har vi med oss en så kallad jigbar. Lite olika jigar, olika storlekar, färger, ja, allt man kan behöva. Lite olika hårdbeten. Ja, och till sist har vi alltid med oss en materiallåda med jigskallar, beteslås, lite extra krokar och sånt som kan behövas. Men nu tycker jag att vi ska välja ett bete, men jag vet inte vad jag ska ha än riktigt. Slänger på ett chatterbait, drar det genom betesfisken. Kolla på min spötopp. Nu vickar den som den ska. Vevstopp. Någon som nyper bak i tailen. Där! Så då har vi första abborren upp. Den är inte jättestor, men det är kul i alla fall att få dem. De är ju här i området. Vi såg precis på ytan att det var abborre jag efter små betesfiskar. Så vi tänkte vi drar upp ankret snabbt, sticker dit, kastar ut på vägen som vi åker nu och då hugger i. De är ju här och hade väl en huggperiod. Så att den här ska få simma hem. Vi är taggade på att ta flera. Tack för fighten. Jajamän. En till. En liten rackare på vibrationsbete. Jag såg i ytan igen hur de är uppe och jagar. För betesfisken flyger så... Det bara flyger fisk. Den tog verkligen i ytan liksom. Jag bara vevade hem den här snabbt. Titta så fin. Kolla, lite grå... Alltså jättefina färger. Och så alldeles orangea fenor. Nu ska vi få simma hem. Vad gör du Fredrik? Ja, jag fiskar abborre på skeddrag. De är ju tokförbannade på den här. Skeddrag med den röda magiska lilla pluppen. Nu sitter tredje fina abborren på skeddrag. Kolla de här fenorna och buken. De är helt orangea. Röda. Nej. Det här kan vara gädda. Nej, aldrig. Ja, den här är tung. Den här är tung. Den här är tung. Om det här är en abborre så är den stor. Det är gädda. Åh, jag kände det. Det var för tungt alltså. Han gick med munnen alltså. Plogen. Ja, synd. Skrämde han bort alla abborrarna där borta. Perch Madness. Helt sinnessjukt alltså. Så sjukt mycket abborre alltså. Galet roligt. Sådär. Jag tänkte förklara lite hur jag fiskar en Berkeley Powerblade. Det finns två ugglor här. Jag vet inte om ni ser det men... Jag ska hålla för här så ni ser. I den främre ugglan får den en liten sävligare gång. Där jag kör. I den bakre ugglan får den... lite ettrigare gång. De flesta kör den i den bakre ugglan på sommaren
Och sen när det blir lite kallare i vattnet så kör de i främre ugglan. Men jag kör alltid i främre ugglan. Och jag fiskar den som... Jag fiskar den, tar den själv jig, utan jag kastar ut den. Vevar in slacket, låter den sjunka till botten. Och det är viktigt att hålla koll på linan hela tiden, för att det är oftast i droppet de hugger. Och sen, ja, där kommer han också. Det var inte svårare än så. Det här är inte så stor, men... det jag skulle komma till var att jag fiskar den som en traditionell jig. Låter den sjunka ner till botten och sen... vevar upp den en bit, låter den dala ner botten. Och oftast i droppet så hugger de. Nu kom den här lilla abborren. Men den är effektiv för både små fisk och stor fisk. Ja, så det är någonting jag kan rekommendera. Och som sagt, jag kör den alltid i främre ugglan och låter den ner till botten. Man kan låta den vara där en stund, för ibland plockar abborren upp pavlejen från botten, precis som den här abborren gjorde just nu. Eller så vevar på lite snabbare, och det, man får ju se vad som är bäst för dagen liksom. Vi tar ett kast till och ser om vi lyckas hinna visa hur man gör. Vevar in slacket, låter den sjunka. Där är den botten. Och så veva en bit. Låter den sjunka till botten. Veva. Och jag håller spötoppen uppåt för att jag vill att den ska liksom få en snabb effekt upp och sen dala ner. Håller du spöet lite längre ner så får den inte lika snabb rakt upp liksom. Sådär då. Då kom en 35a på Powerblade. Sjukt roligt. Och som sagt, det kan vara riktigt effektivt ibland. Och det är faktiskt mitt bete jag fiskar mest med. Den här abborren har blivit biten av gädda i fenan här bak. Så han har typ en halv fena bara. Sjukt roligt, jättefin fisk. Ska få simma hem. Och så hoppas jag att vi kan dra en lite större faktiskt innan vi ska hemåt. Så nu ska vi simma tillbaka. Snyggt, roligt. Så då, då är det dags att göra ett litet avslut innan vi ska åka och lämna tillbaka båten inne vid land. Yes. Vi har väl fått en 15-16 abborrar i alla fall. Skapig storlek för att dra ett så här snabbt pass. Vi hade på känn mycket betesfisk i ytan. Abborren var aktiv och var här inne i den här viken. Vi har legat stilla i stort sett hela tiden runt den här gräsplätten som sticker upp på mitten och kastat runt omkring här. Så att, har du lärt dig någonting utav det här abborrfisket som vi har delat med oss av just idag? Tumma gärna upp klippet. Vi ses nästa gång, nästa tillfälle, när vi lägger ut roligt fiske. Och tills vi ses nästa gång, ha ett riktigt skitfiske och ha det bäst!